En att den finns. Jag tror på reinkarnation. Någonting som jag tyckte var blaha och idioti bara för 4-5 år sedan. Jag tror på en gudomlighet eller en, en kraft, eller vad man ska kalla det, som vi alla är kopplade till. Och Det trodde ju Hilma också på, eller var övertygad om att det fanns. Välkommen till den större verkligheten. Jag heter Patrik Stigson. Det vi just hörde var filmregissören Lasse Hallström. Lasse Hallström har gjort en film om Hilma af Klint. Hilma af Klint, född i Stockholm 1882, död i Stockholm 1944 påstod sig ha fått instruktioner till sina målningar genom kontakt med andevärlden. Hon målade i transtillstånd där andarna styrde hennes rörelser. Under arbetet med filmen tog Lasse Hallström hjälp av ett spiritistiskt medium som kontaktade Hilma och Klint på den så kallade Andra sidan Hilma var tillmötesgående och hjälpte Lasse med filmen. Hon kom med tips och goda råd. Det här blev en omvälvande upplevelse för Lasse Hallström som nu vid 76 års ålder har börjat närma sig den här typen av fenomen. Upprinnelsen till filmen Hilma var att Lasse Hallström jobbade med en film om ufo-fenomenet. Även där stötte han på en hel del besynnerligheter som han var tvungen att acceptera för att kunna arbeta med materialet. Det vill bara att säga till Lasse Hallström, välkommen till den större verkligheten. Här finns det väldigt mycket att intressera sig för och utforska. Till exempel reinkarnation, österländsk filosofi, Västerländsk okultism och esoterik, telepati, prekognition, telekinesi, retrokausalitet, kvantfysikens olika skolor, shamanism, panpsykism, religiös mystik. Vill det se väl så har vi ett stort antal mycket spännande Lasse Hallström-filmer att se fram emot de närmsta åren. Jag har sökt Lasse Hallström inför det här podcastavsnittet via hans produktionsbolag med en fråga om han ville samtala med mig. Jag har inte fått något svar. Om det finns någon lyssnare som känner Lasse eller har någon inside kontakt med honom så får man gärna hälsa honom att han gärna får höra av sig. Min Adress är patriot.stigson Hilma af Klint har varit på tapeten ganska länge vid det här laget. Inte minst på grund av en utställning på Guggenheim-museet i New York år 2019. Den besöktes av över 600 000 personer och blev därmed museets största publika framgång någonsin. Vad är det som gör Hilma af Klint så intressant? Vad är det som driver den uppmärksamhet hennes konst och hennes gärning får? Här har vi två spår att följa. Det första skulle vi kunna kalla genusspåret. Grundtanken är att kvinnlig förmåga, kvinnlig prestation har förminskats, förtryckts och osynliggjorts under årens lopp. Men att kvinnornas bidrag på olika arenor har varit minst lika betydelsefullt som männens. Det är därför man blir förtjust när man hittar Hilma af Klint och kan beskriva henne som den första abstrakta målaren. Hon var alltså tidigare med att måla abstrakt än till exempel Kandinsky. Kandinsky är ett av de namn som brukar nämnas när man pratar om den abstrakta konstens pionjärer. Man har som mål att åstadkomma en mer korrekt och rättvis historieskrivning. Men i den ambitionen har man inte ansträngt sig särskilt mycket för att gå till botten med hur det här verkligen ligger till. Hilma af Klint var nämligen inte alls först med att måla abstrakt. 30 år före hennes verksamma period fanns i England en kvinna vid namn Georgiana Hutton som inte bara målade mycket färgsprakande och detaljrika abstrakta verk, utan också gjorde det i samarbete med andevärlden. Och Georgiana Houghton var inte ensam. Det finns en lång rad kvinnor, det är nästan alltid kvinnor, som målade abstrakt en bra bit för Hilma af Klint och Kandinsky. Vi ska prata om dessa konstnärer lite längre fram. I ett tidigare podcastavsnitt pratade jag med Lars Vilks om det här fenomenet om behovet av att hitta kvinnliga konstnärer som så att säga kan skriva om det man anser vara den orättvist patriarkalt dominerade konsthistorien. Lars Vilks var mycket bestämd när det gällde detta och menade att Hilma af Klint inte alls var någon abstrakt konstnär i ordets egentliga mening hon tillhörde inte konstvärlden, hon var teosof. Det var den typen av idéer som hon ville uttrycka genom sin konst. Han sa så här. Det är en riktig soppa där. Alltså, hon tillhörde ju liksom teosofin och det var ju där hon ville verka. Hon hade liksom ingen kontakt med samtidskonsten eller deltog på något sätt eller överhuvudtaget intresserade sig för det med den här kampanjen man har gjort alltså det, den bygger ju mycket på att man vill skapa en, en kvinnlig Kandinsky. Och då skjuter man inga medel alltså för att få ihop bilden där. Så att man gör förtvivlade försök att bygga ihop Hilma af Klint med Kandinsky. Då. Men alltså skillnaden är ju avgrundsdjup. Då. Kandinsky var ju en, en, en del av samtidskonsten som, som arbetade med de problemställningar man hade alltså, det var ju då att komma fram till den abstrakta bilden. Alltså, han var, det var ju många konstnärer som ägnade sig åt detta, alltså, hur man skulle motivera en icke-föreställande bild. Alltså den figurativa konsten. Var. Och hon tänkte sig inte att det handlade om konsten, alltså, utan hon, det handlade om teosofin. Alltså, hon ville formulera den. Alltså, det, var, det var där hon ville verka. Det var där hon ville vinna sitt erkännande. Och det, där, det där förnekar man ju idag, man försöker dra henne bort från det, för att det stör ju konsten då, liksom att hon skulle vara så intresserad och så fascinerad av det. Men det, det, de visuella sidorna av det här är väldigt bra. Ehm, och, det, det, och Det är ju inte någonting som, är, som är, häng, behöver hänga samman med konsten, alltså, du har ju visualiteter som är fantastiska som ligger utanför konsten. Eftersom det finns ett så stort behov liksom, av att få kvinnliga konstnärer på banan alltså, så är, var ju det här ett ypperligt tillfälle. För du hade ju många intressanta saker. Alltså, du, hade ju, du kunde ju liksom bygga på det att hon var missförstådd av sin tid. Så det, det, det finns ju redan i konsten att man ut ett andligt budskap. Sen är det frågan om vilket budskap, för det finns ju många andliga budskap. Alltså, det är ju inte ja. Konsten det har ju ingen ensam rätt på andliga budskap. Utan det är ju konstens andliga budskap man ska föra fram. Fördelen med det är att ingen vet ju vad detta är. Så alltså man måste hela tiden formulera det om och om igen. Alltså, teosofin hade mycket klarare linjer på vad det handlade om. Alltså, det fanns ju en utvecklad teologi kan man säga. Och man kan ju också se på Hilma af Flints bilder alltså, att hon har ju... Det är mycket diagram för att illustrera hur teosofin opererar. Man förväntar sig inte att konsten är banal, alltså, utan att konsten är djup. Alltså. Och därför söker man ju allt möjligt i den. Va. Och det gör ju liksom att har du, har du geometriska målningar så är det ju inte bara dekoration, va, utan det finns något, något djup i det. Va. Och, och det är ju ingenting du egentligen kan se, va, utan det, det får man ju hitta på. Va. Lars Wilks menar alltså att Hilma af Klint inte ägnade sig åt konstutövning, utan åt teosofi. Hon målade teosofi och försökte gestalta visuellt hur den teosofiska världsbilden ser ut. Hilma av Klint säger också själv att hon i första hand ägnade sig åt forskning. Hon ville förstå hur världen fungerar. Det var det som var hennes projekt. Den eventuella andliga värld som vi som betraktare ser i hennes färgkombinationer, symboler och diagram är någonting som vi själva läser in i bilderna. Det finns ingen objektiv, för alla tillgänglig, andlig värld som ser ut på det sätt som Hilma af Klint vill göra gällande genom sina penseldrag. Det här håller inte alla med om. Till exempel fanns under Guggenheim-utställningen guidade turer där medialt begåvade personer i New York-trakten tog med de besökare som så önskade på en rundtur. Där idén var att man skulle använda Hilma af Klints målningar för att få en personlig kontakt med andevärlden. Det här var alltså ingenting som museet officiellt erbjöd utan det var en verksamhet helt och hållet vid sidan av den officiella. De här grupperna stannade framför vissa tavlor och tanken var att man skulle sjunka in i tavlan. Man skulle betrakta den som en portal till andevärlden för att via tavlan försöka få kontakt med den andliga dimension som instruerade Hilma af Klint. Eller rent av de här andar som hon kommunicerade med. Det här för oss in på den andra tråden i våra försök att förstå fenomenet Hilma af Klint, nämligen andligheten och det vi skulle kunna kalla för den teosofiska okultismen. Hilma af Klint var teosof och efterhand antroposof. Vad innebär det? kan man fråga sig. Det kräver en lite längre utflykt i den västerländska okultismen och esoteriken för att besvara den frågan. Det teosofiska samfundet startades år 1875 i New York av en rysk kvinna vid namn Helena Petrovna Blavatsky, som kort och gott brukar kallas Madame Blavatsky. Denna madam skrev ett stort antal böcker. Den mest kända är The Secret Doctrine, Den hemliga läran. Den finns tillgänglig på nätet, gratis för den som är intresserad av att ta del av den. Det material som Blavatsky presenterade i sina böcker kanaliserades från ett antal högt andligt utvecklade mästare. Dessa befann sig utanför tid och rum men var ändå på något sätt geografiskt knutna till Tibet. Mästarnas budskap kanaliserat genom Madame Blavatsky utgör grunden för det man skulle kunna kalla för den teosofiska teologin, den teosofiska läran. Madame Blavatskis böcker består av enorma mängder ord och resonemang som det är omöjligt att följa och begripa sig på. Det är därför väldigt svårt att sammanfatta vad hennes lära går ut på. Ett citat är dock värt att hålla fram. Hon säger vid ett tillfälle så här. Spirituality is not what we understand by words like virtue and goodness. It is the power to perceive formless spiritual essences. Av mig fritt översatt så blir detta så här. Andlighet är inte vad vi förstår med orden moral och godhet. Det är förmågan att uppfatta tillvarons formlösa inre Madam. Blavatsky var en pionjär när det gäller att i västerlandet introducera begrepp som reinkarnation och karma. Men det finns också en hel del kristet tankegods i hennes förkunnelse. Bland annat profeterar hon på flera ställen om att en ny messias gestalt, Kristus i en ny inkarnation, ska dyka upp under 1900-talet. Teosofin blev populär. Den fick många anhängare och spreds över världen. Blavatskis bok översattes till många språk, bland annat tidigt till svenska. Den fanns i Hilma af Klints ägo. Hon läste den och gjorde anteckningar i marginalen. I Tyskland leddes det teosofiska samfundet av en viss Rudolf Steiner, en person som skulle spela en viktig roll i Hilma af Klints liv. När Madame Blavatsky dog år 1891 så togs ledartröjan för teosofiska samfundet över av en brittisk kvinna vid namn Annie Bessant. Teosofins högkvarter låg i Adyar på den indiska östkusten. En man anställd vid detta högkvarter, herr Krishnamurti. Han var trädgårdsmästare om jag inte minns fel. Han hade en son vid namn Jiddu. besant Bessant hos denne unge indiske pojke märke till en mycket särregen och kraftfull andlig lyskraft. Denna kraft var så stark och påtaglig att Annie blev övertygad om att det här var den Kristus-inkarnation som Madame Blavatsky profeterat om i sina böcker. Det här var den nya världsläraren, den person som skulle hjälpa människan att uppnå en ny andlig mognadsnivå. Jiddu Krishnamurti var vid det här tillfället 14 år gammal. Annie Besant adopterade Jiddu och tog med honom till England där han fick utbildning. Han fick lära sig den teosofiska världsbilden via Madame Blavatskys böcker. Han fick lära sig om de tibetanska mästarna, han fick lära sig meditation och andra andliga övningar som teosoferna ägnade sig åt. Ainé Besant förberedde den teosofiska rörelsen för att ta emot en ny andlig världslärare. Hon startade The Order of the Star in the East som Jiddu Krishnamurti enligt plan skulle bli ledare för. Detta kunde Rudolf Steiner i Tyskland inte acceptera. Han ville att den teosofiska rörelsen skulle vila på en kristen begreppsapparat och världsbild. Han kunde inte acceptera Jiddu Krishnamurti som en ny världslärare. Han bröt sig ur den teosofiska rörelsen och startade antroposofin. Flertalet medlemmar i det teosofiska sällskapet i Tyskland följde med Rudolf Steiner till antroposofin. Hilma och Klint såg upp till Rudolf Steiner och träffade honom flera gånger, vilket också skildras i Lasse Hallströms film. Hon bodde periodvis i Dornak i Schweiz, som var och är antroposofernas högkvarter. Det finns en hel del citat ur Rudolf Steiners skrifter där han pratar om ras där han pratar om karma och andlig utveckling på ett mycket suspekt sätt. Jag har inte läst de här böckerna på originalspråket tyska och det kan finnas en kontext som förmildrar omständigheterna. Men om man tar del av de här citaten översatta till engelska som jag har gjort så är de tämligen hårresande. I boken Kristusimpulsen som bärare av föreningen mellan det andliga och det jordiska skriver Steiner så här. Hur kan vi undgå att slås av de djupa skillnaderna i andlig kultur mellan låt oss säga folken i Europa och folken i Asien? Hur kan vi undgå att slås av skillnaderna som hänger ihop med hudfärgen? Hur kan vi undgå att se att de asiatiska folken har behållit vissa kulturella impulser från tidigare jordiska epoker, medan de euroamerikanska folken har avancerat bortom dessa? Enligt Rudolf Steiner så var Jiddu Krishna Murti rasmässigt, kulturellt och andligt olämplig för den roll som han tilldelats av Anne Besant. Anne Besant tvivlade inte på att Jiddu Krishna var den nya Messias. Hon fortsatte med sitt introduktionsarbete Jiddu Krishna Murti fick tala inför stora församlingar, på teosofernas årskongresser och i liknande sammanhang. Dock blev hans budskap, hans, det han pratade om, allt mer svårbegripligt och svårsmält för teosoferna. Man hade väntat sig en person som skulle tala om hur saker och ting låg till, som skulle peka ut en färdriktning, som skulle komma med en sorts förklaring, komma med svar, han skulle presentera levnadsregler, budord, böner, andliga tekniker och övningar, kanske en sorts dogmer. Men Jiddu Krishnamurti rörde sig allt längre bort från sådant. Det hela kulminerade 1929 när Jiddu Krishnamurti höll ett tal betitlat ”Truth is a pathless land”. Sanningen är ett stiglöst land där han avsade sig sitt messias -skap och upplöste The order of the star in the east. I maintain that truth is a pathless land and cannot be approached by any path whatsoever, by any religion, by any sect. Truth being limitless, unconditioned, unapproachable by any path whatsoever, cannot be organized, nor should any organization be formed. To lead or people along any particular path. Sanningen kan inte organiseras. Teosofin återhämtade sig aldrig efter detta. Medlemsantalet sjönk och verksamheten blev alltmer marginaliserad. Antroposofin däremot fick luft under vingarna och växte till sig rejält. Rudolf Steiner var en energisk och mycket dynamisk man. Han kallade sig själv klarseende och utöver den esoteriska förklaringsmodell som han introducerade startade han också pedagogisk verksamhet i form av waldorfskolor. Han hade utvecklade idéer om arkitektur och en speciell färglära. Han hade idéer om jordbruksverksamhet och läkekonst. Han introducerade en sorts andlig dans som kallas Eurytmi, som man möjligen skulle kunna se som en, en sorts västerländsk motsvarighet till eh, tai chi eller qigong. Han gav också sina anhängare ett antal andliga övningar som, om de ägnade sig åt dem, skulle leda till att de uppnådde samma andliga klarsyn som han själv besatt. Jag har pratat med en del antroposofer genom årens lopp och även sådana som har tillämpat de här övningarna i åratal men ingen av dem har lyckats uppnå Rudolf Steiners påstådda andliga nivå. Jiddu Krishna Murti avsade sig rollen som världslärare, men han fortsatte att svara på människors frågor och höll under sin livstid ett stort antal publika sammankomster där han i dialog med åhörarna diskuterade existensens livsvillkor och vad det innebär att vara människa. Han har bland annat konstaterat följande. Freedom from desire for an answer is essential for the understanding of a problem frihet från behovet av att få svar, är grundläggande när man vill förstå ett problem. Han har också sagt så här, ”Life never comes to the aid of those who merely yield to some demand out of fear. But if you say this is what I really want and I'm going to pursue it, Then you will find that something miraculous takes place. You may have to go hungry, struggle to get through, but you will be a worthwhile human being, not a mere copy. And that is the miracle of it. But you see, we don't want to invite life, we want to play a safe game. And those who play a safe game, Die very safely. I grunden handlar Krishna Murtis budskap, om man kan prata om ett sådant, om ett medvetet autentiskt liv utan gurus, utan metoder, utan trossystem och ideologi. Den som vill bekanta sig med Jid Krishna Krishnamurtis tankevärld kan med fördel börja med boken The Book of Life, Daily Meditations with Krishnamurti, som innehåller små korta texter, en för varje dag på året. Den finns att ladda ner på nätet i pdf-format. När vi reflekterar över Jiddu Krishnamurtis liv och gärning så måste vi beakta både Madame Blavatskys profetia om en ny världslärare och Annie Besants synska förmåga när hon la märke till den 14-årige indiske pojkens andliga potential. Sannolikt har varken teosofin eller antroposofin fått någon större medlemstillströmning på grund av att många människor tagit del av Hilma af Klints tavlor. Men man kan ändå se Hilma af Klint-vurmen som en del i ett ökande intresse för andlighet och kanske ett behov av andlighet som finns i samhället idag. Detta andliga sökande tar sig formen av ett allmänt intresse för det övernaturliga, spöken, andeväsen och liknande fenomen. På Facebook finns en uppsjö av grupper som kallar sig praktiserande häxor, femdimensionellt medvetna, vi som tror på spöken och UFOs. Det här andliga sökande tar sig också formen av ett intresse för tarotkort och astrologi och inte minst för yoga, meditation, qigong, mindfulness och liknande tekniker. Det här betraktas hos oss som mer eller mindre sekulära verksamheter som går ut på att man ska må bättre, sova bättre och prestera mer på jobbet. Men faktum är att de springer ur mångtusenåriga antliga traditioner, ofta etablerade i Asien. Trots den sekulära inramningen så är det oundvikligt, tror jag, att de här övningarna, om man går in för dem, kommer att leda till en andlig öppenhet. En av de första rörelserna av den här typen som kom från Indien till Europa och USA var Transcendental meditation. Det var en herre vid namn Maharishi Mahesh Yogi som introducerade den här meditationstekniken hos oss han pratade väldigt mycket om just det här att det här är, har inget med religion eller religiös tro att göra. Det är en eh, teknik som renar ditt eh, nervsystem på djupet, leder till bättre livskvalitet och får dig allmänt att må bättre. Det sägs att när Maharishi återvände till Indien så förebrådde hans gurukompisar honom för detta. De sa att eh, du för västerlänningarna bakom ljuset. Meditation är inte till för att man ska sova bättre och må bra. Den är till för andlig fördjupning, för att man ska komma närmare sanningen och skåda ljuset. Maharishi svarade, jag ger dem det de vill ha, så att de ska vilja ha det jag kan ge dem. Det finns alltså en andlig törst, en andlig längtan, ett andligt sökande idag och intresset för Hilma af Klints konst är sannolikt en del av detta. Vad vi saknar, mer än något annat, är ett gemensamt språk för den här andligheten som vi söker. Vi saknar ett språk, vi saknar begrepp för det här. Och det är därför Lasse Hallström säger så här. Jag tror på en gudomlighet eller en, en kraft eller vad fasen man ska kalla det. Vad fasen ska vi kalla det? Där står vi idag med skägget i brevlådan. För inte särskilt länge sedan befann vi oss i en kristen miljö, där de här frågorna hanterades av Kristna kyrkan. Präster och andra företrädare för den kristna tron tog hand om våra funderingar. Jag kommer ihåg att när jag konfronterade min konfirmationspräst med frågor om reinkarnation så svarade han det är inte kristet att tänka så. Och därmed var saken utagerad. Den här modellen, den här kristna referensramen, har visat sig otillräcklig. Den kan inte svara på frågor som till exempel handlar om nära döden-upplevelser, eller den typen av andekontakter som Hilm av Klint berättar om. Den kan inte kommentera fenomen som reinkarnation, eller begreppet karma. Den kan inte hantera människors minnen av tidigare liv. Inte särskilt mycket talar för att vi skulle kunna gå tillbaka till det kristna paradigmet och nöja oss med det. Frågan är alltså, hur ska vi hantera ett påstående som Lasse Hallströms? Eller den kontakt med andar som Hilma och Klint hade? Kan man kommunicera med avlidna personers andar trots att det inte går att visa vetenskapligt? Eller går det kanske rent av att visa detta vetenskapligt? För några år sedan utlyste den amerikanske miljardären Robert Bigelow en tävling under rubriken Vilket är det bästa tillgängliga beviset för att det mänskliga medvetandet överlever kroppens död? Ett av kraven för att få delta i tävlingen var att man ägnat minst fem år åt att forska på området. Ett stort antal välmeriterade personer, läkare, psykologer, fysiker, psykiatriker skickade in bidrag till tävlingen. En vinnare korades och det vinnande bidraget samt de andra bidragen finns att läsa på The Bigelow Institutes hemsida. Personligen är jag tämligen övertygad om att ett stort antal oförklarliga och till och med övernaturliga händelser inträffar på daglig basis. Detta är dock inte något som media rapporterar om. Och om media uppmärksammar sådant så förlöjligas det oftast, eller rycker man på axlarna åt det. Det leder inte till någon fördjupning eller fortsatt diskussion. Om de fenomen vi pratar om här verkligen är möjliga, så skulle det revolutionera vår syn på tillvaron och förändra våra liv i grunden. Vad beror detta ointresse på? Ja. De människor som är öppna för den större verkligheten och känner sig bekväma med övernaturliga fenomen, de brukar allmänt betraktas som vidskepliga fåntrattar eller till och med foliehattar. Man anser att de antingen är bortkollrade av människor som vill tjäna pengar på deras vidskepelse, eller är de rätt och slett korkade. Lasse Hallström säger själv att han för bara några år sedan tyckte att sånt här var bullshit. Men att han nu, på grund av egen erfarenhet, har blivit övertygad om motsatsen. De som rakt av förkastar den här typen av fenomen tillhör oftast den utbildade delen av samhället intellektuella personer som har gått på universitet och läst många böcker. De brukar berömma sig om att kunna genomskåda myter, lögner och fake news. Men de har väldigt svårt för att genomskåda och ifrågasätta det paradigm som de själva befinner sig i nämligen den helt och hållet materiellt inriktade vetenskapliga världsbilden. Vår tids myt. En myt som hävdar att allt som finns uppstod ur tomma intet på ett ögonblick för 18 miljarder år sedan. Och att endast det som kan uppfattas med de fem mänskliga sinnena eller med hjälp av de instrument som forskare konstruerat att det är det enda som finns. Det som inte kan mätas, vägas, kvantifieras och beräknas matematiskt saknar värde. Det som inte kan visas vetenskapligt existerar helt enkelt inte i de här människornas värld. Många i den här gruppen kallar sig skeptiker men någon skepticism mot den egna grundläggande myten ser man sällan röken av. Några i den här gruppen kallas experter och de brukar uppträda i olika sammanhang för att förklara för oss andra hur saker och ting egentligen ligger till. En av dem skrev så här på Twitter Såg intervjun med Lasse Hallström och Lena Olin på SVT i morse. De menar att de fått kontakt med Hilma av Klint via ett medium. Hur kommer det sig att public service inte ställer en enda kritisk fråga om ett sådant kontroversiellt och pseudovetenskapligt påstående? Den här personen anser att Lasse Hallströms uttalande utgör en sorts desinformation om hjärnan och medvetandet. På grund av att människor i den här andra gruppen, den välutbildade gruppen, på inga villkor vill associeras med den första gruppen, de vill på inga villkor bli kallade foliehattar eller stämplas som new age-flummare, på grund av detta så är det praktiskt taget omöjligt för dem att erkänna händelser som ligger utanför deras rationella världsbild. De har till och med svårt för att lägga märke till de här händelserna när de inträffar i deras liv. Om de ändå släpper in det oförklarliga och mirakulösa så beror det på att de har haft en tillräckligt stark egen upplevelse av sådant. Och det är just det som hänt Lasse Hallström. När det gäller invändningarna mot SVT, att de inte ställde kritiska och tillrättavisande frågor till Lasse Hallström när han pratade om sina andekontakter, så kan man kanske svara att eh, journalisterna i SVTs morgonsoffor har insett att de inte har alla svar och att de respekterar tillvarons komplexitet och gåtfullhet. Och att en öppenhet inför den här typen av fenomen är den mest sunda hållningen. Jag nämnde i början av det här avsnittet Georgiana Hewton som ett exempel på en konstnär som var betydligt tidigare med att måla abstrakt än Kandinsky och Hilma af Klint. Hon hade ingen konstnärlig utbildning när hon någon gång i medelåldern plötsligt upptäckte sig kontaktad av andevärlden och började måla budskapen som hon mottog. Hon målade med båda händerna samtidigt, ibland i totalt mörker. Jag rekommenderar alla att googla Georgiana Houghton för att titta på hennes bilder på nätet. Det är fantastiska målningar. När hennes tavlor ställdes ut eh, i London så försågs galleribesökarna med förstoringsglas för att man verkligen skulle kunna med hjälp av dem lägga märke till de här tavlornas eh, detaljer. Ett annat exempel är Maj Gill, född 1882, som inte heller hade någon konstnärlig träning, men som mitt i livet blev kontaktad av andevärlden och uppmanad att teckna. Hon använde en vanlig kulspetspenna och producerade med hjälp av den oerhört detaljerade målningar och teckningar hon hade kontakt med en ande som kallade sig Minerest. Hon signerade aldrig tavlorna därför att hon inte ansåg att det var hon som hade gjort dem. Det var Minerest som låg bakom. Agnes Pelton, född 1881, är ytterligare en kvinna i den här kategorin. Hon hoppades att hennes transcendentala abstraktioner skulle ge betraktaren en glimt av perfekt medvetande och gudomlig verklighet, genom vilken betraktaren skulle kunna upptäcka sina egna kopplingar till livets andliga och mystiska sida. Om vi närmar oss vår tid så kan vi som exempel på konstnärer som står i kontakt med någon sorts metafysisk osynlig kraft eller makt nämna Susan Heller. Hon intresserade sig för telepatisk konstutövning och under ett av dessa telepatiska experiment som hon sysselsatte sig med så överrumplades hon av en kraft som tog över hennes kropp och började förmedla meddelanden. Det här utvecklade sig till en väldigt lång text, ett budskap som kom från en grupp som kallade sig Sisters of Menon. Som avslutning på det här resonemanget och som en sorts rubrik för hela det här området så kan man citera en annan samtida konstnär Bruce Naumann. Bruce Naumann har ägnat sig åt skulptur, fotografi, videoproduktion performancekonst. Han säger så här The true artist helps the world by revealing mystic truths. Den sanna konstnären hjälper världen genom att avslöja dolda sanningar. I det här podcastavsnittet har vi borrat i frågan om vad det är som gör Hilma af Klint. Så infernaliskt intressant. Varför är hon och hennes konst så uppmärksammad för närvarande? Vi har följt två spår, det andliga spåret och genusspåret. Vi har konstaterat att Hilma af Klint ingalunda var först med att måla abstrakt. Vi har konstaterat att Hilma var djupt involverad i den teosofiska rörelsen. Och att hennes konst, mer än att vara en kanalisering från andevärlden, tycks förutsätta en sorts kännedom om de teosofiska principerna. Vi har konstaterat att vi saknar ett språk idag för fenomen som man skulle kunna kalla andliga, nära dödenupplevelser, reinkarnation, minnen av tidigare liv, kommunikation med döda anhöriga på andra sidan. Fenomen och upplevelser som ligger utanför och bortom den materialistiskt fokuserade vetenskapens domän. Vi har konstaterat att en profetia om en ny andlig världslärare på sätt och vis gick i uppfyllelse i form av Jiddu Krishna Murti. Och att kanaliserad konst eller automatisk konst som sker spontant utan att den som utför den anser att det är den personen som styr processen, att det är mycket vanligare än vad vi tror. En fråga som vi inte har borrat i det är varifrån den andra konsten kommer, den som inte är kanaliserad. Är den rätt och slett en sorts översättning av kemiska och elektriska impulser i konstnärens hjärna? Det är en fråga som vi får återkomma till i ett eller flera andra avsnitt. Den här podcasten görs av mig, Patrick Stigson. Vill du stödja den så swishar du ett bidrag av valfri storlek till 0705 4476. Ett varmt tack till dig som har gjort det. Podcastens hemsida finns på denstoreverkligheten.com Längst upp till vänster eller ganska långt upp till vänster finns länken Episodes. Där hittar du alla tidigare avsnitt. Du kan också på hemsidan bli månadsgivare om du skulle känna för det. Facebookgruppen kommer du till om du i Facebooks sökruta skriver den större verkligheten. Vill du komma i kontakt med mig och lämna synpunkter eller tipsa om någonting så är adressen patriot.stigson Det här var allt som jag hade att erbjuda den här gången.